Dag 161, Defining Moments. Sedan kom Jesus från Galileen till Johannes vid Jordan för att döpas av honom. Men Johannes ville hindra honom och sa: "Det är jag som behöver döpas av dig, och nu kommer du till mig." Jesus svarade: "Låt det ske. Det är så vi ska uppfylla allt som hör till rättfärdigheten." Då lät han det ske. När Jesus hade blivit döpt steg han genast upp ur vattnet. Himmelen öppnade sig, och han såg Guds ande komma ner som en duva och sänka sig över honom. Och en röst från himlen sa: "Detta är min älskade son. Han är min utvalde." Matteus kapitel 3, vers 13-17. Det finns tillfällen som definierar oss som människor. Tillfällen då vår rätta karaktär blir synlig eller då vår livsmening klarnar. För några är det i svåra kriser det uppenbaras. För andra är det i den stora glädjen. Ingen människa är lik den andra. För Jesus är dopet i Jordan ett sådant ögonblick. Åtminstone är det så vi får det berättat i evangelierna. Jesus gör sällskap med massor av människor som tröttnat på ytligheten i Jerusalem och på jagandet efter pengar och status. Det är en salig blandning av folk som strömmar ut för att lyssna till den synnerligen kärve botpredikanten Johannes. Vid en av jordens lägsta punkter predikar han om omvändelsens nödvändighet, och alla som vill bättra sig blir döpta av honom i Jordanfloden. Mitt bland alla dopkandidater kommer Jesus. När Johannes ser honom utbrister han: "Det är jag som behöver döpas av dig, och nu kommer du till mig." Då svarar Jesus: "Låt det ske. Det är så vi ska uppfylla allt som hör till rättfärdigheten." Då döper Johannes Jesus, och när Jesus går upp på stranden talar Gud. Vad betyder orden som Jesus säger till Johannes? Rättfärdigheten är ett ord som kan tolkas på olika sätt. Antingen menar Jesus att det hör till god ton att han blir döpt av Johannes. Det kan också betyda att det är en gudomlig befallning som ska genomföras. Eller också har det med frälsningen att göra. Då handlar rättfärdigheten om Guds förlåtelse och hans önskan att upprätta. Av dessa tolkningsalternativ så lutar jag åt det sistnämnda. Jesus vill att han ska döpas för att uppfylla det som hör till frälsningen. Jesu dop är inget omvändelsedop. Han är ingen syndare som ska bestämma sig för ett annat liv. Jesu dop är ett invigningsdop. Han identifierar sig med alla de människor som sökte en väg till Gud och som längtade efter omvändelse. Hans dop är en handling av identifikation med alla som befinner sig i öknen långt under vattenytan och som söker en väg till Gud. När han går upp i vattnet öppnas i himmelen och Gud talar om honom. Gud sanktionerar Jesu identifikation med oss vilsna människor och säger så alla kan höra att han är Guds son och den utvalde. Gud välsigna dig den här dagen.